God morgon, god morgon. Nu är det onsdag, klockan är cirka 10. Och jag ska fixa mig lite. För sen så ska jag till skolan äta lunch. Och tänkte jag, ska äta lunch hemma eller skolan? Lunch hemma. I skolan blev det. Så då har vi fixat oss. Och nu ska vi bara borsta tänderna och dra oss i skolan. För sen ska vi äta morotsboll i skolan. Alltså vet du fan. Alltså det roligaste är att det heter morotsboll. Men det är typ som köttbullar. Fast det är vegetariskt. Och det är inte bara en boll. Man får ta mer än en boll. Men det låter lite kul. Så bara, ja, nu ska jag äta morotsboll. Det var skolan ger oss. Nej, men som sagt, vi har fixat lite grann. Så jag vet inte riktigt hur det ser ut. Förhoppningsvis lite mer livsglädje och harmoni. Samspelet i naturen. Men vi märker. Som ni kanske märker, jag har på mig min vår- och sommarjacka. Men det är för att det är inte kallt ute idag. Så det är nästan 4 grader plus. Och då blir man lite så här. Det där är inte min spårvagn. Så jag tänker inte gå runt och svätta sönder i onödan när det inte behövs. Åh gud. Såg ni han som cyklar förbi mig? Han bara stirrade rakt in i min själ typ. Nej, men som sagt, det är för varmt för att på sig vinterjackan. Då tog jag på mig den här igen. Men den är också fin. Nu ska till skolan och äta det året. Vi skulle träffas 10 över. Man bara, hej, jag sitter till 10. Jag kanske är i skolan kvart över, men vad är det? Ni kan vänta på mig. Så på väg till skolan i alla fall. Och lyssnar på lite vitt i huvudstaden och bara njuter av livet. Dock, så sa jag att det skulle lukta kobajs ute. Jag känner inte kobajsen alls. I don't feel it. Så nej, på väg till skolan i alla fall och ska äta mat. Äta morotsboll. Vem är inte den mest förvirrade personen ni känner? Jag såg min buss och bara, nej men det är inte min buss. Jag har tagit nästa buss, jag är jättegod tid. Och sen bara åker bussen och bara, jo Fredrik, det var din jävla buss. Så nu missade jag bussen. Fick vänta 10 minuter på spårvagnen. Jag ska vara till skolan typ 11. Nu är klockan snart 20 över 11. Så att jag ska möta dem i matsalen och så här. Du ser din buss Fredrik, du gör ingenting. Du bara står still och bara kollar på den. Vad fan är ditt problem? Men ibland vet man inte alltid vad man gör, så att ja. Det var pedagog och ledarskap, vi har ätit morotsbollar. Pedagog och ledarskap bara såhär, vi har ingenting att göra förrän på fredag. Så att idag satt jag och gjorde min natur, så jag kommer bara just där Fredrik. Då har natur efteråt, så att jag satt en hel timme med naturen. Men positivt är att jag är alldeles strax klar. Så att då ska vi bara sitta och göra talanalysen. Sen gråter vi i dansarbetet, så att det går framåt. Det går framåt. Ja men det gör jag ju. Ja. Igår jag satt och grät hemma, bara det går inte bra. Så satt jag ändå typ en timme med naturen. Och bara, det jävlar ska vi köra. Jag stängde av internet överallt. Jag hade fått hela eftermiddagen. Men det var verkligen så. Eller nej. Ja. Så nu väntar på naturen ska börja. Med älsklings Petra. Nu på H&M. På jakt efter fula jultröjor. För att det är ingen jul utan fula jultröjor. Så att vi går runt här och kollar och kikar vad vi kan hitta. Åh gud, vilken ful färg. Nej, någon jultröja måste väl hitta som är ful. För att jag måste faktiskt skaffa en, för att jag har inget. Så att någon gång hittar vi den. Men så får jag inte julen utan någon sån här tröja. Alltså, jag tror faktiskt att jag ska köpa en. Jag ska bara kolla och se om den passar. Ja, då har jag hittat en jultröja, så jag vet inte att den är smål. Och jag tänker ifall den krymper så kanske blir för liten sen. Men jag har hittat en jultröja där, så jag tycker den var jättefin. Okej, den är jätteful, men den är gullig och fin ändå. Så att som jag ser så här ser den ut. Men är som sagt smål och jag är ganska lång, inte så tjock men ganska lång, så att det kanske blir lite lite. Jag ska kolla om det finns någon medium, men jag tror tyvärr inte fanns det, men jag kan i alla fall kolla på det i alla fall. Men jag tyckte det var fin i alla fall, för den här ger äkta julfeeling, alltså man känner bara hur julen bara närmar sig och man bara Ja, det har varit ingen jultröja på H&M, för jag hade för små storlekar och jag träffat upp min lilla summer bitch här. Och vi är dryga mot hubba. Vi är dryga mot hudda. Men det får vi ta, för att hon förstår sig på oss. Då kan vi råka gärna och dryga mot henne. Så att ja, nu kollar jag, fortsätter kolla på jultröjor. Och gulla och gorlig. Alltså jag önskar att jag hade ett barn bara för att kunna köpa gulla tröjor sånt till den. Godis. Tappar du godis? Jag önskar dig godis. Du köpte godis. Nej. Nu går du runt och kollar här. Sen ska jag åka till centrum och äta mat, för jag är så jävla hungrig. Då ska vi ta debutasussi. Det är betalt också. Nej, så nu går vi runt och kollar på julkläder. Om jag hittar någonting, för jag kan inte finna någonting längre. Utan typ så här, men det här kunde Fredrik inte. Går om du vill. Det här gick inte för 10 år sedan. Så att, ja, jakten fortsätter.
Då kommer vi till Cici och så sitter vi och äter och sitter på att hudda. Den här saken som försover sig så vi dissar henne med flit. Och så har vi lilla Zobby. Och nu ska vi äta och leva lyckliga. Men jag är så jävla hungrig så nu hänger vi in. Filmer mig nu äter. Ja. Jag bara sträcker ut på rösten. Den är mamma. Jag ska äta den här. Ja, vi är jättefin med den. Ja. Du tar på att jag står och jag. Finns det glassbuffé så spårar man också! Åh, vad gärd! Nej. Ah. Fint! Väldigt fint! Ja, nu ska jag hugga in och bara njuta av livet. Du har kollat så snart. Va? Du har kollat så snart. Nej, men vad? Nej, inte bara. Där. Gud, vi var på buffén i cirka 3 timmar, så att vi har varit jobbiga. Jag tror att de ville slänga ut oss, men de kunde tyvärr inte slänga ut oss. Men som sagt, vi var på buffén i nästan 3 timmar, så hör ni. Men ja, vi hann äta mycket mat, mycket efterrätt, alltså, för det var ju både efterrättsbuffé och matbuffé. Så när jag är här på en toalett och ska kissa. Men ja, vi åt massor med mat och hade liv, alltså, vi hade så jävla kul. Nu ska vi på äventyr i Rusta. Och jag ska fortsätta kolla på fula jultröjor, för jag ska hitta en jävligt ful jultröja som ändå är fin och gullig. Dock är så jävla mycket matkoma så liksom min mage står ut som jag vet inte vad. Ja, då är det lite regnmys och bara ja, det regnar mysigt och inte så jättemysigt dock, men jag har mitt paraply som är från Kjell & Company. Och ett norska spons bara för att jag heter Kjell i förnamn. Så att ja, nu går man hem och det regnar och jag hittade slut en jultröja för vi var i Högby centrum och åt. Och då så fanns det ju en H&M där med. Och då fanns den både i XS, S, L och M. Men det slutade med M, så att nu har jag köpt en liten jultröja. Så nu kan jag vara ful och lycklig på jul. Så nu kan vi börja julpynta och förbereda i mitt rum. På väg hem nu, alltså jag bor så jävla nära Högby centrum. Dock alltså jag orkar inte, alltså jag har varit i Högby centrum från 4 till 8. Alltså det är 4 timmar. Och 3 timmar åt vi nästan, så har vi varit på typ jakt på Rusta efter billiga tuggummi. Så att Sabba har fått billiga tuggummin i alla fall, så det är ju ett bra. Hemkommen. Fortfarande jättemätt. Alltså jag tror inte att det är så här mycket, man får vi inte hur länge, men ibland får man bara spåra. Jag ska alldeles strax fixa mig. Och pappa bara, ah, men din jultröja ser ganska bra ut. Och man bara, fan, måste jag köpa en fulare jultröja? Nej, men. Alltså jag tycker den är fortfarande ful. Samtidigt som den är fin, men den är fortfarande ful. Men det får duga. Men det är allting för den här dag. Tack för att ni kollade. Glöm inte att kommentera där nere. Trycka här för att komma till föregående video. Trycka här för att prenumerera på mig ifall du är ny på kanalen. Det skulle vara jättegulligt. Glöm inte bort att jag älskar er. Och glöm inte bort att ni är värdefulla. Puss och kram.